äventyrs vill ge dig på att frihandsknacka så ska jag ge dig några tips. Vi knackar enligt den här metoden som kommer från Jugoslavien och Rumänien där man knackar med lien kvar på orvet liggandes med spetsiga delen av hammaren mot ett platt eller lätt välvt städ. I Österrike och Danmark och sådär då knackar man med ett städ som ser ut så här och så slår man med den platta delen av hammaren istället och då måste man skruva av lien och sitta på en stubbe. Jag behärskar inte den tekniken utan den finns andra som visar på YouTube. När man ska börja lära sig att knacka på frihand så är det alltid bra att börja på någonting annat än sin egen lie. För nackdelen är att det är väldigt svårt att pricka rätt här längst ut på äggen. Börjar man slå längre upp på lien då blir det väldigt lätt skevheter. Jag kan se ett exempel på ett blad här där man knackat upp till 2 cm upp. Se nu hur det skärpan välver längs med äggen. Det här blir tråkigt att slå med och svårt att bryna. Och det här liebladet det blir ju förstört för evigt då, för de här skevheterna kan man inte räta ut. Det är precis samma grundprinciper som jag visade när vi körde knackning med jigg. Det är ännu viktigare att du verkligen kommer ihåg att hålla anhållet här med underarmen mot bröstet så att du lättare siktar. Du börjar att jobba med handleden. Titta här nu. Försök pricka precis längs med kanten under hela tiden du slår. Sikta så nära kanten som absolut bara går. Du ska också försöka få slagen så att de kommer jämnt och inte välver åt ena eller andra hållet. Om det välver åt ena eller andra hållet så ser slagen ut så här. Eller så här. Det allra lättaste så som det brukar bli, det är att man välver slagen åt det hållet. Och det är för att man ligger alltid med huvudet lite på vänsterkanten av hammaren. Och då vill man se vad som händer när man slår med lien. Så då blir det lätt att man slår med det hörnet av hammaren. Men då blir alltså slagen sneda. Så man måste nästan tänka att man har blicken så här från blicken och sen igenom hammaren och fokusera på mitten verkligen. Ofta får man försöka att tänka att man ska vrida upp hammaren lite åt höger. Så att det känns som att man slår längre åt höger än vad man i själva verket gör. Det syns ju väldigt bra när man har en ny plåt så här hur hammartagen verkligen tar. När du känner att du har siktat in dig bra på plåten och lyckats få ut en ägg, då är det dags att börja med lien. Här har vi nu en lie som verkligen är dags att knacka. Det kan man se här på, om man tar fingret under så ser man att det är som en liten kant här vid brynfasen och den är ganska stum. Så det är samma princip här egentligen som med knackningsjiggen. Det gäller att du har lite luft emellan här, på mitten bara nu eftersom städet är lite välvt. Och det är för att du inte ska få äggen för mycket så här då, lutandes uppåt. Och sen siktar du med hammaren och kör. Att det blir små läppar så här, det gör ingenting för det bryner man ju bort på en gång sen. Hammarslagen syns ofta bättre och många upplever att det tar också bättre om man fuktar upp lite så här på lien först.
Och sen är det ju så när man knackar att ofta så räcker det att knacka bara precis längs allra yttersta äggen. Men sen ibland så måste du vandra upp lite grann här och hämta material ända härifrån för att få en fin avsmalnande bra knackfas. Och då går man ofta först ett varv lite högre upp med hammaren så här. Och sen avslutar med att gå längre ner. Om det är väldigt mycket att knacka annars, om man knackar allt på en gång ända uppifrån och ner, då kan det lätt bli att plåten välver sig och då uppstår lättare sprickor i plåten. Ofta är det frustrerande, jobbigt och svårt att få till själva knacktekniken så här. Men några tips hur man kan tänka, det är att man kan variera den här vinkeln, hur hammaren slår an så att säga. Det finns väl ingen regel egentligen för exakt hur det ska vara. Men känn efter bara hur den slår. Samma att du inte slår precis stumt och stannar med penen på hammaren där. Då skadas lättare både penen och städet. Utan du ska känna att du glider av städet. Den här avglidningen får man till genom ett lätt bakåtdrag av axeln och armen så här. Precis när man stöter till. En anledning till att knackningen inte funkar som den ska kan vara att penen på hammaren har plattats till. Och det gör den för alla efter ett tag. Men om man knackat alldeles för hårt och alldeles för fel så kan det gå ganska fort. Och då får man ta en metallfil och liksom runda till den lite så här. Och då brukar man känna hur det biter mycket bättre på en gång. Så jag hoppas det har gett er några goda tips nu kring frihandsknackning.